Ja, det är en sur start på veckan ifrån Stockholm. I USA väntas en sidledes öppning, men här i Börskoll så öppnar vi alltid på plus. Varmt välkomna! Nya dystra rubriker från pensionsjätten Alecta. Vi har DIs Jonathan Axelsson som berättar om ordförandehaveriet. Och oljan har hittat en ny hög nivå till glädje för alla, utom vi konsumenter. Ni får en analys om var priset ska ta vägen härifrån. Ja, välkomna till dagens sändning. Stockholmsbörsen alltså, där har vi ungefär 0,5% ner på breda index idag. Och jag har det i Jonathan Axelsson med mig i studion. Jag tänkte ta tempen på dig direkt där, Jonathan. En lite trist start på ett annars ganska bra år. Ja, det var väl, jag vet inte om det var 14 dagar i rad med uppgångar nu fram till fredagen. Så att det kanske är rimligt med lite paus. Sen vad det ska ta vägen sen får vi se, men ja. Det tycker jag är rimligt. Mm. Det som vi vet att det har varit negativt, det är ju turerna kring pensionsjätten Alecta. Vi ska gå igenom det här i studion, du och jag. Det har varit flera turer där DI har granskat dem. Och nu i helgen så det senaste är att ordföranden Carina Åkerström då valde att hoppa av efter att det visat sig att hon suttit på dubbla stolar. Jonathan, om vi börjar med att förklara för tittarna varför det är så viktigt att syna det som händer i Alecta. Ja, men det är Sveriges största pensionsbolag. Det är en av börsens absolut största ägare. De har jättemånga kunder, både på företagssidan och privatsidan, så att det är en tung spelare. Och de här turerna som vi är framme vid idag då, de började ju med att DI kunde visa hur tungt investerade Alecta då är i den skuldtyngda bostadsjätten Heimstaden Bostad. Och vi har en tidslinje här där Ingrid Bonde då lämnade efter de här uppgifterna kom fram den 2 oktober och så efter att Finansinspektionen då inledde en undersökning. Jonathan, kan du gå igenom lite grann bara vad det är som har hänt här? Ja, men Ingrid Bondes avhopp, eller man ska säga, det var ju också i spåren av liksom uttalanden om aktiechefen där som hon kastade under bussen och kallade för osedvanligt oskicklig och ja, sen fick hon väl tillbaka det lite då. Sen så nästa steg då tog ju Jack över då till förordnat och sen så hittade de Lars Röde som visade sig vara lite jävig då i med sin Nordea-kandidatur. Fick han lämna. Det var i slutet av januari, då föreslogs då den tidigare danske centralbankschefen Lars Röde som ordförande, men han hade alltså en koppling till Nordea som gjorde att han var jävig där också. Ett första misslyckande. Ja, precis. Och då tog de ganska snabbt beslut om att nominera Carina Åkerström då som ordförande och det är väl har visat sig att det också var ett misstag. Jag berättar lite, varför tvingas hon bort nu då? Ja, men hon har ju på något sätt efter DIs granskning som släpptes i fredags då insett själv att hon är hon inte kommer kunna leda styrelsearbetet på ett sätt som gör rättvisa åt pensionsspararna för att hon är ju trots allt fortfarande avlönad av Handelsbanken fram till och med oktober. Som en vd och tjänar förmodligen drygt 1 miljon i månaden, om inte mer. Så att, jag menar, hon har ett lojalitetsavtal med dem, hon har banksekretess och allt sånt där. Så att, och samtidigt då så ska hon sitta på Alecta-sidan då och kanske då ha Handelsbanken som motpart. Det blir omöjligt. Hur förklarar Alecta att man efter misslyckandet med Lars Röde som då hade kopplingar till Nordeas styrelse nu lyckas med en värvning som har en koppling till en annan bank och därmed också blir jävig? Ja, Kenneth Bengtsson då som är liksom valberedningens ordförande då motsvarande för Alecta, han skyller ju egentligen allting på Carina själv och säga att hon inte har i princip varit tillräckligt transparent under den här processen då utan
ja, inte kunnat liksom, han säger att han måste kunna ha en ordförande som man kan se i ögonen, att de måste göra sin egen lämplighetsprövning i princip, och det är på samma sätt som Ingrid Bonde kastade sin underhuggare under bussen, så gör ju han egentligen det med sin kandidat här. Vad man ska förstå, menar han att de inte visste om ifrån valberedningens sida att hon fortfarande fick arvode från Handelsbanken, eller vad är det han menar att hon inte har informerat om? Alltså, han är ju lite inkonsekvent i sina uttalanden till oss här idag, och han menar samtidigt att han inte ser någon jävsproblematik fortsatt, och samtidigt så menar han att Carina Åkesson inte har varit helt transparent. Och sen säger han fortfarande att han tycker att hon är den absolut bästa kandidaten. Men vill han då ha en kandidat som han inte liksom anser kunna göra en sån jävsbedömning? Jag vet inte, det är mycket inkonsekvens i hans utspel. Sen är ju Svenskt Näringslivs vd Jan-Olof Jacke, som du var inne på. Han styr ju nu Alekta tillsammans med facksidan där. Vad säger han när ni kontaktar honom? Jag har inte varit i kontakt med honom själv, utan det har väl skötts från reportersidan, men han har ju vägrat ställa upp på intervju, har de meddelat via presstjänsten, och det tycker jag väl är lite svagt, givet att han sitter ändå på Svenskt Näringsliv då som vd, som tillsammans med facken styr Alekta. Då tycker jag nog man ska kunna kosta på sig ett uttalande till det som ändå har lätt den här granskningen. Summa summarum då, Alekta har kritiserats för att ha gjort dåliga investeringar, blivit av med pensionssparares pengar. Dessutom har man då två stycken misslyckande med att få till en ordförande. Vad skulle du säga om vi sätter i någon sorts perspektiv, hur stort är det här fiaskot eller misslyckandet, eller vad man vill kalla det? Ja, men det är väldigt stort. Kanske folk bryr sig lite för lite om Alekta kanske för att det ska bli jättestort, men jag menar, i vår värld så är ju det här en jättegrej. Och det lär fortsätta arbeta med det här. Jonathan, stort tack för att du kom till studion och berättade mer om vår granskning av Alekta. Tack så mycket. Och vi tar oss vidare till nyheterna där, alltså Stockholmsbörsen breda index där har närmat sig 0,5% ned idag ungefär. En lite trist start på veckan som sagt, men det är också ganska små positiva rörelser bland de största bolagen. Bäst ser vi att Alfa Laval går, följt av Ericsson, båda bolagen drygt 0,5% upp. Det är fler och större rörelser på förlorarsidan där SBB toppar på drygt 3%, följt av SCA, Kinnevik och Getinge på mellan 2 och 3% ner. Och när det gäller SCA så skrev Dagens Nyheter igår att bolagets revisionsföretag klandrar skogsbolaget för bristande hänsyn till rödlistade arter. Kika på SAS som ju snart ska avlistas. De har ju rört sig kraftigt de senaste dagarna med tresiffrig uppgång i förra veckan. Idag är aktien dock ner ungefär 20% efter nyheten om att Air France KLM har som ambition att bli ny majoritetsägare och att de ska ligga i förhandlingar om att gå över 50% av ägandet. Elanders, det är veckans aktie i Dagens Industri. Analytiker Mikael Olsson ser ett fyndläge i en utdelningsmaskin och aktien stiger då 7,5%. Ericssons avgående finanschef Carl Melander föreslås till ögonstyrningsbolaget Tobis styrelse. Detta tillsammans med Sara Eckelston som för närvarande sitter i Telia styrelse. Och Ericsson-veteranen Jan Wärby och Volvos finanschef Mats Backman har avböjt omval där. Tobi-aktien backar nästan 2%. Till Danmark då, där Novo Nordisk har stigit med över 70% senaste året och vuxit till Europas största börsbolag. Aktien lyfter idag nästan 3% till nytt kursrekord. Men trots detta så ser DNB ytterligare uppsida och sätter den högsta riktkursen i hela analytikerkåren på 1000 danska kronor. Och en ytterligare raket hittar vi i Bitcoin som fortsätter sin branta stigning och nu handlas över 65 000 dollar.
Det är bitcoins värde som därmed ökat med över 50% sedan årsskiftet och kursnivån närmar sig nu rekordet på $67,734 från den 9 november 2021. Med de där siffrorna så ska vi ta oss till det svarta guldet. Det handlar om oljepriset som varit uppe över $84 fatet och därmed de högsta nivåerna sedan början av november. Och vi snackar med råvaruanalytikern Bjarne Kildrop på SEB som menar att alla gynnas av de här nivåerna förutom vi konsumenter. Alltså, hvis vi ser på historiske prisbevegelser tilbake i tid, så ser man at oljeprisen normalt sett beveger seg i et spann på pluss minus $20 fra gjennomsnittsverdien. Og vår vy er jo da at oljepriset i snitt 2024 kommer til å havne på ungefær $85. Men det betyr jo fortsatt i normale mønster at vi kommer til å se $105 i perioder for oljeprisen i 2024, og andre ganger kommer vi til å se $65 per fat olje til tider. Så at det betyr jo ikke at priset skal gå fast på $85 varje dag gjennom hele året, selv om vi tror at det blir gjennomsnittsprisen. Vad har du för tankar då om oron, bland annat och kriget mellan Israel och Hamas samt och det som sker i Röda havet och hur mycket det väntas fortsätta påverka? Nej, alltså det är ju en tragedie det som sker i Mellanöstern och självklart var det en tragedie med 7 oktober angreppen mot Israel, men det är ju också extrem tragedie med den destruktionen som vi har sett Israel utöva i Gaza och jag tror den här situationen i Gaza i Israel, den kommer till att ge mycket mycket anger i Mellanöstern och egentligen föra till fortsatt stora oroligheter runt omkring i hela Mellanöstern, typ det vi ser Houthierna gör i Röda havet, typ det vi ser till tider i Libanon, Hezbollah, Syrien, Irak, olika fraktioner, militära fraktioner som skjuter raketter och gör angrepp. Men det är ju inte det samma som att säga att man tror sannolikheten är hög för att vi får en all out war i Mellanöstern som involverar USA, UK, Iran, Israel och hvor vi då tappar stora mängder med olja från Mellanöstern ut från Persiska viken. Och jag tror när man ser på olika mått på risiko premie i oljeprisen för ögonblicket och så långt också, så ser man att det är ingen reflektion i oljeprisen idag som tyder på att marknaden är bekymrad alls för en all out war i Mellanöstern. Och vi tror heller inte att det är ett scenario med någon särskilt hög sannolikhet, faktiskt mycket låg sannolikhet för att det sker, tror vi. Men det betyder ju inte att från tid till annan genom 2024 så kommer man ändå till att føle det som och tro att oj, nu är det lika för det bryter lös i Mellanöstern i en all out war. Och det är väl just på de tidspunkterna man vill se kanske en oljepris på $105 per fat, hvor marknaden tänker oj oj oj, nu blir de bryter lös, men så gör det inte det ändå, det tror vi inte. Och minst lika mycket påverkan har ju OPEC och de produktionsnedskärningar som vi såg i höstas där när oljepriset föll. Vad tänker du om dem? Kommer det fortsätta? Man har möte i mars här och hur har det påverkat? Nej, alltså vi har ju haft ett mycket starkt syn på att OPEC kommer till att köra en steady policy, hvor de prioriterar pris över volym. Och vidare också att detta här är någonting som de vill mycket väl klara att genomföra. Av den enkla orsak att skifferoljeproduktionen i USA i år i allmänhet kommer till att gå sidlängs. Vi så den senaste rapporten från amerikanska energidepartementet som predikerar att total US liquids, alltså natural gas liquids, crude, biofuels, allt det här som är karakteriseras som flytande hydrokarboner och olja,
produktionen i USA kommer bara att öka med 0,1 miljon fat per dag från Q4 23 till Q4 24. Alltså i allmänhet kommer produktionen i USA till att gå sidlängs genom mestedelen av 2024. Detta här överlater makten och kontrollen i oljemarknaden till OPEC. Och därför har vi trott OPEC styr marknaden i 2024, steady state, pris över volym, och vi har då en oljepris ungefär i genomsnitt $85. Och vilka mår bäst respektive sämst av den här prisnivån som vi ligger på just nu? Nej, alltså det är ju konsumenterna som man kan säga mår sämst av den här priset. Alltså alla oljeproducenter är ju överlyckliga över $85 per fat, inklusive Norge och USA och OPEC och alla andra oljeproducenter tycker att det här är mycket bra. Och konsumenterna tycker inte det är lika bra. Men hvis man då tittar på historiska genomsnittspriser för olja och inflationsjusterar dem över de senaste 20 åren, så är ju $85 per fat olja en helt normal pris. Ja, ett rus idag hittar vi specialistläkemedelsbolaget Camurus som stiger drygt 5%. Detta efter att SEB har inlett bevakning av bolaget med en köprekommendation och en riktkurs på 650 kronor till en aktie som idag då kostar 495. Gamingbolaget Embracer, de tappar hela 7% idag efter att ha stigit totalt 16% de två senaste handelsdagarna. Då var det på uppgifter om att bolaget var beredd att sälja dotterbolag. Aktien har hittills i år tappat över 30% och DIs Johan Wendel skrev ju i fredags att det är omöjligt att avgöra om de eventuella affärerna är en panikförsäljning eller ett smart drag. Imorgon då blir det lastbilsrapport. Speciellt intressant blir detta efter Daimler Trucks superrapportering förra veckan. Vi hör med Sofie som har koll på agendan. Supertisdag med två bolagsrapporter på Stockholmsbörsens huvudlista och så lite fokus på tjänstesektorn. Men vi börjar med bolagen. Tyska Scania-ägaren Traton som är listade på Stockholmsbörsen blir ju intressant att följa efter att sektorkollegan Daimler Truck rusat på sin rapport som visar på ett stort vinstlyft. Traton själva, den aktien har ju gått starkt på börsen och är ju upp över 60% på ett år. Även ventilationsbolaget System Air öppnar böckerna under tisdagen. På makrofronten så i Kina inleds den 14:e nationella folkkongressen i Peking. Där väntas besked om nya stimulanser och så kommer nytt BNP-mål att presenteras. Vilket väntas bli en upprepning på fjolårets 5%-mål. Men under tisdagen blir det även fokus på tjänste-PMI. I Sverige väntas det stiga än mer över tillväxtgränsen på 50. För euroområdet däremot, där tjänste-PMI ligger under tillväxtgränsen, så väntas det stiga upp till just 50. Och i USA så väntas det komma in närmast oförändrat kring 53, så fortsätter en stark siffra där. Och så får vi siffror över inflationen i Tokyo-området. Väntat är att även om inflationen ökar så ligger den i stort i linje med vad centralbankens mål. Och sist ska nämnas att det är dags för supertisdagen i USA då hela 15 delstater kommer att hålla sina primärval. Ja, men det verkar inte riktigt vara någon supermåndag idag, för USA ser ut att öppna Wall Street neråt. Svenska börsen ligger back. Vi har en dollar och en euro som går starkare mot den svenska kronan och amerikanska 10-åringen är på väg uppåt idag. Ja, det finns en hel del saker att göra bättre imorgon, så vi gör väl så att vi är tillbaka imorgon igen och hoppas att ni hänger med oss då, så hoppas vi på en bättre börsdag.